Tja, hörni. Jag och Mohammed ska spela nya säsongen i Fortnite i, jag tror, Chapter 5, Season 2. Och vi ska spela en match. Ja, click ready, Mohammed. Här är Battle Passen om ni undrar. Den kom idag. Och jag ska bara visa när vi kör. Och kommentera er i mina kommentarer vad ni tycker om den här seasonet och ja, sånt där saker. Och förresten, det är så här, vad heter det, season-mappen ser ut, nya mappen. Det är så den ser ut. Och vi kommer bara spela. Det är typ det. Vart ska vi landa, Mohammed? Eller Mohammed? Hallå? Tja, vart ska vi, vad heter det, landa? Vänta, jag ska bara göra en sak. Jag ska bara söka upp. Nej, förlåt. Det är Chapter 4, säsong 5. Vad sa du? Ja, jag vet. Jag glömde, så jag behövde söka upp. Vart ska vi landa? Ska vi landa vid The Raft? Jag har sett att det finns typ en drum, nej, inte en drumgun, vad heter de? Det är typ, ja, jag vet inte hur jag ska säga. Det är en vapen i alla fall. Ej, vänta, är inte den där roboten där? Som är i vattnet. Det var ju han vi dödade förut, så här. Förut. Ja, ni, där är andra matchen jag och Mohammed kör idag för den här säsongen. Och vi kommer bara testa nya vapen. Kommer testa vinna den här gången. För förra matchen gick det inte så bra, men nu ska vi landa här. Och vad ska vi göra här, mamma? Döda bossen eller vad? Loota först, vi får se om det är person som landar. Om det är person som landar, vi dödar dem först och sen tar vi bossen. Vänta, jag hittade en jättebra grej. Douglas sa typ att det finns speciella kistor med jättebra loot. Yes, jag fick precis bra loot. Det finns en ny vapen, en ny pistol. Det är typ som en revolver. Bara för att testa, jag vill inte direkt döda den där botten så. Jag fick ändå ganska bra loot. Speciellt en helt ny vapen. Jag ser en grabb. 74, 30 död. Det där var inte min. Jag tror det kommer någon här, kanske hans lag. Där är en jävla bot. Nej, det är bot, det är bot, det är bot. Nej, det var riktig person, men personen var pistolig. Nej, men alltså det var en annan grej som gjorde bara. Här är typ någon valv. Jag tror bossen är här. Skjut inte den, skjut inte den. Eller nej, du får skjuta honom, hon är arg. Hon har skjut, hon tar noll där. Okej, hon är inte jättelång, men hon är lugn. Jag hittar en jättecool grej! Ja, jag kommer att kolla. Kolla! Det är typ en liknande om jag skulle så här. Vänta, kom till mig för jag ska kolla bara. Det är den där! Vet du, kan man flyga den där? Jag tror det är typ Iron Man-grejen så att man kan flyga. Man kan inte flyga. Okej, vänta, vapnet då. Nu sköljde den igen.
du måste förstöra skölden då. Så, kan jag... Vem ska få höra den? Aj, jag dör av en bort. Du måste ha vaknet. Vad sa du? Ha vaknet. Ja, kom, jag ska ge dig healing. 60 har jag bara. Är det riktiga? Kom, vi drar. Du kom väl iväg, eller jag skickar dig mot dem. Ja, du kom iväg då. Jag behöver ammo. Vad för slags ammo? AR. Kom, jag kan ge dig. Och SMG. Jag behöver också SMG, så jag ger inte allt. Och jag behöver AR-sats. Ska... Där finns det minis, för jag använder typ resten. Och just det, nu kan vi se vart de är då. Kan se om de är borta eller inte. Vänta, råkar jag köpa något? Ja, det var jag som gick in i... Jag tror jag råkar köpa något. Om man kan ta någonting random därifrån. Ja, jag kom, ska vi dra? Här är en shockwave, jag har två nu. Oh, vänta, var det riktiga personer som sköt på oss? Nej. Ja, kom, vi drar bara. Det finns en bil här, jag väntar på dig. Ska jag köra ner till dig eller kommer du upp? Jag kommer. Det är någon som skjuter. Man kan inte flyga. Och vad kan du göra med det? Men skjuta som en SMG och lägga bomberna. Åh, det är den Douglas snackade om. Det är typ väl en grej som skjuter åt dig. Som en turret. Nej. Kom så här. Kolla på mig. Så här. Man kan skjuta och så där. Åh, du kan... Var det där? Vänta, kan du locka omna på de här? Så här. Kan du sikta in på den? Nej. Du vet missilerna, kan du typ kolla på bilen och fastna på den? Kör. Okej, ja. Vänta, vilken skott jag fick? Jag tror medaljen... Nej, men det är det som är där inne! Vad sa du? Gå dit, du var någon som var lockad. Jag lockar. Ja, förresten... Jag tror att medaljen gör så här, markar vart folk är och sånt. Och det finns sådana där bra loot crates. Bomba bara hela stället, för vi vill inte dö nu. Och bottar. Och, okej, jag är cracked. Och du var låg! Alltså, ser du många som är nått här? Det är riktigt person! Du kan ta. Ska du inte ta den? Ja, det är riktigt person. 74, cracked. Nej, jag har en bättre. Vad? Han hade ingen teammates. Finns det fler folk? Åh, det finns en medkit, kom. Vänta! Vad hittar du? Åh, armor bolt. Åh, det... Kolla, när det är folk nära dig, då skjuter den åt dig. Det var den doggen som kom. Ja, vi... Det där gick ju bra. Men fattar du behöver fattar de pushar så du behöver heala, så tar vi bara, vad heter det? Armored balls. Det skulle vara fett OP. Ska vi dra dit de pushar? Eller har du typ någon slags shield? Nej. Ja, vi kanske kan ta det lugnt med att pusha. Men vi måste dra för stormen kommer.
det är folk här! Död! Ja, min jävla bot tog 5 damage på 24-7. Och jag visste inte det. Åh, det finns syn där. Som minis är jättemånga, det finns 4 kvar så det räcker. Det är för ta minisen. Ja, nej. Ska ta den sen. Och jag tar den här minisen så kan du, vad heter det, ta biggen. Och så kan vi ta chug sen. Om, eller? Nej, ja, du tog en min. Ta den här. Och jag poppar den här medkitten för säkerhets skull. Så, den kan du ta om du vill. Och så ett chug. Och sen så, nu har vi ändå bra saker. Men vad Douglas, jag menar att det är FD Pesh. Åh, vart då? Där. Är de långt bort eller ganska nära? Ganska nära. Där, det är inte så långt bort faktiskt. Men han, de sprang ner. Jag kollar om de är där. Gick de in i vägen? Han springer där uppe. Han är långt borta nu. Och är han där borta? Vi kanske kan jaga han om vi hinner. Eller sköt du på han så här, vet han att vi är här. Jag sköt han på i alla fall. Men jag ser dem springa. Var man? Han är vid den där bensinmacken. Okej. Han är ganska nära dig. Och jag hittade en bil som jag kan jaga med. Kör på honom. Okej, jag drar utan honom. Utan dig menar jag. Och han gick in i det här huset. Riktigt. Du var så nära på att döda honom. Jag tycker synd om dig. Du killstiller dig lite. Kom Fe! Ja, okej. Och jag har match på planka som du behöver se till vad. Och vänta, det är någon person. Är du man Captain America grejen? Holy, jag laggade mycket. Var han här? Vart gick han? Va? Dog han? Vet du, man är död då? Men han flyger. Va? Åh, han har den här grejen. Vart är han? Han är där borta. Där! Alltså, vi var precis där. Kom. Här kom, det finns chugs och sånt här. Det finns kaktus också. 73 cracked, han är 73 cracked. Vi måste pusha med bilen, det finns healings här också. Nej, han kör dit. Han är där uppe nu men. Var är bilen? Jag råkar lämna den och om jag går bort nu så kommer vi inte hinna kanske. Kom in! Så. Hoppa in! Gå! Kör! Vart är han? Vart flög han? Jag vet inte, jag måste vänta på min. Och han gick ditåt, han skjuter! Nej! Nej. Jag hoppar ut!
platsen. Så, vi, både, och nej, det är fortfarande folk. Eller, jag såg fot, jag hörde fotsteg. Vänta, Kille, jag ska bara testa Captain America. Okej, okay, man kan ha skyld. Man kan kasta den. Och man kan... L3. Ja. No. Ah. Och där! Nej, vänta, va? L3. Och man kan springa också. Här finns det metall. Vad sa du? Vi måste ta dem på vår kebabbil. Kan man flyga med den här? Nej, det är den där som jag har. Men hur flög han så mycket? Du sa att han flyger. Det är en grej som man kan flyga med. Behöver du chug så har jag. Om man skjuter på oss. Det var jag, det är rätt. Ja, det var du. Okej. Jag ska reloada. Var är din person här? Vad sa du? Jag tror att det är din person här. Ja, vi går hit. Jag tror också det. Det är massor med loot och svär bilar. Jag tror helt ärligt att de är på loot. Aj. Och det är Cybertruck också. Kom. Hur lyckades de ta en Cybertruck? Ja, genom Rift. Ska testa om den här grejen är bra. Det var precis som skjort på mig. Vart är de? Jag är så snitt på blocken. Ja, jag vet. Det var därför jag ville komma upp hit. Och det fanns ju loot kvar. Kan jag få testa åkern sen? Det är lite roligt. Och vänta, se inte det här vad jag tror det är. Oh, den var ju bra. Är det den här du har? Ja, den är mycket. Är den bättre än den här, tycker du? Ja. Nej, jag menar den där. Eller ja. Jo. Ja, jag tar bort den då. Och tar den. För den håller SMG-skott också. Eller mamma, kan jag också testa den sen? Bara sen. Ja, jag ska bara komma ner. Rocket salvo. Arm cannons. Okej, bismillah. Leo! Och det är folk! Men det är medaljer. Det är jättemånga folk. 25 bil, 25, 25. 50. De drar! Ta han! 48. 25. Det är en person! Captain America, cracked! Död! Kom i snor! Jag tar Cyberdrucken! Ska jag ta Cyberdrucken? Jag har inte en stick. Vi måste döda dem! De är där! Kan du skjuta dem? Försök. Men de är inte så. Och det är fett många människor här. Den till dörr. Pusha. Han tog den mittiken. Du kan ta den. Ta mittiken. Det är en sån där revolver. Vad sa du? Det är jag och du mot två solos, kom. Kom, jag har chugs för dig. Och jag såg en dra, vi behöver skynda oss.
Han drar ditåt, inuti cirkeln. Och jag vet, men han ska hämta sin... Och vi ser vart han är, Effe. Vad säger du? Vi ser vart han är, han har medaljen. Ja, oh, killen med medaljen ser jag också. Det är jag tror han blev... Och jag ser han! 33 vit, han blev precis rebootad nog. Jag skjuter killarna! Jag sprängde nästan hans bil. Okej, vi behöver skynda oss. Och jag håller på att dö av stormen. Det är vi mot här, Nicke. Det finns jättebra loot här om du vill ha. Ja, jag vet, men jag hoppas att... Och vänta, jag hittar en ny grej. Åh, jag hittar den här autotarget. Den som skjuter åt mig. Åh, hur kan du hitta? Åh, jag vet, jag har 4 sådana. Jag har också 4. Jag använde en nyss. Nej, jag menar, för jag är så fel, jag har 14. 14 var mycket. Och jag max mäts på allt. Han kan vara vart som helst. Va? Han rebootar. Han rebootar? Yes. Han drar in stolen, gud vad smart han var. Är för här? Vi pepprar honom så fort han kommer ut, tänkte jag säga, men han är redan här. Oh my days, hur håller jag på att dö av han? Jag är ganska låg, men du behöver komma ut, mamma. Vi är nästan... Jag vet inte, jag kommer inte kunna ta hans teammate till reboot. Okej, bra, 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 bra. Men jag är jättelåg, så vi behöver vara försiktiga. Eller jag behöver... Jag har med ett kit. Skynda! Strunt i den! Jag tar med den! Jag tar med kitten! Jag tar med kitten! Jag har tagit med kitten! Han kommer dra stormen eller något. Säkert någon gång. Han är tom befe. Yes! Han är på dörren! Kom, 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 kom! Vi behöver bygga upp hit! Han är på dörren! Jag tar med sidan! 60! Åh, Olian spammar mycket! Jag sprängde hans bil nästan! Du, vi måste få hans bil! Alltså, det är helt omöjligt! Så, vi är sprängt! Han kommer dö, han kommer dö, han måste dö. Yes, let's go! Första vinnet är fett. Det var för idag, vi vann första matchen, eller andra matchen då. Och vi ses nästa gång. Hej då.